Ica Ulf, kom in till mitt kontor. Ja, vad är det? Ica Stig? Det här är veckans kortvaror. Ta hand om dem. Du vet att jag vill göra ett bra jobb, Ica Stig. Jo. Ica Ulf. Ica Cindy. Vad gör du? Och jag tänkte att om man tar veckans kortvaror och lägger dem i vagnarna, då är det bara att komma in, ta en vagn och betala. Ica Ulf. Ja, vad är det, Ica Sebastian? Det är inte säkert att alla kunder vill ha just de här varorna.